just don't dare sleep deep down. Vi ska då köra lite grann. Det är väldigt snårigt där nere. Vi vill inte. Körde Jens upp igår. Vi kör lite nedanför hans spår. Det är ganska rant. Jens körde upp här, men jag tänkte försöka ta mig ner. Jag är väldigt sugen att dra på här. Se om man kan vända runt. Det är ganska mycket snö. Okej. Det gick ju bra. Fortsätter. Göra en liten vändning lite försiktigt åt andra hållet. Ställa sig lite längre bak här. Där tappade jag ju den här. Ja, övning är färdighet. Man ska inte tappa skot. Nu är ju som skaren helt bort. Det finns ingen skar. Och skoten hittar en öppning här. Var hit du vill. Thank you.
Det är brant och fint. Jag försöker vända upp i backen. Det är riktigt mycket snö. Kul. Jag ska inte tappa han igen. Kan säkert använda samma spår där.